slänger ut i luften. Jag kvävs. Nu är det bara en liten skringa kvar. Luft, luft. Jag kan inte andas. Jag klistrar. Det är rätt, Kristin. Värmen är dyr. Åh, det är som du limmade igen munnen på mig. Sover barnet? Ja, slutligen. Detta skrik skrämmer bort mina klienter. Vad kan man göra åt det? Ingenting. Du får ta en större våning. Vi har inga pengar. Detta är svårare än allt. Än har vi det inte värst. Det finns fortfarande mat i grytan. Men vilken mat? Kål är billig, nyttig, närande och god. För den som tycker om kål. Mig är det motbjudande. Varför sa du inget? Därför att jag höll av dig. Vill inte offra mig din smak. Då måste jag offra dig min smak för kål. Offren måste vara ömsesidiga. Det är rysligt svårt att vara gift. Det är svårare än allt. Man måste vara en ängel. Ser du hur svårt det är? Och barnet som skulle bli föreningsbandet. Vi var undergång. Älskade, jag dör i denna luft i detta rum. Med utsikt över bakgården. Med dessa skrik i ändlösa nätter. Utan sömn. Med dessa människor där ute och deras kyl, jämmer och beskyllningar. Jag måste dö här inne. Och lika fullt måste vi hålla ut. Icke för löftenas skull, men för barnet. Det är klart, för barnet. Vi måste hålla ut. Och nu går jag till mina klienter.